Hej, vad händer allihopa? Hoppas ni mår fett bra idag. Men idag är jag på Explore med Claudio. Tja. All right, tanken är så här. Idag är vi här på Leklandet. Men vi är inte här för att leka ensamma. Jag menar, kom igen, vi är så här vuxna män. Men vi är här för att överraska Claudios lilla systrar. De vet inte om att vi kommer åka hit. De har ingen aning. Claudio har inte sagt någonting, så jag tycker att vi drar och möter dem just nu. Häng med. Okej, så tjejerna vet inte om att vi kommer hämta dem och köra dem till Explore för att leka med dem hela dagen. Det är en överraskning. Så, fan vad högt det är. Hur kylar ni det? Ja, mycket bättre. Så vi kommer möta upp dem nu och sen får vi se hur deras reaktion blir. Så, häng med. Tja! Har ni varit på såna här lekländer? Nej. Du vet inte vad det är, eller? Agnes lekland. Nej, Explore, den största i Europa. Ja! Är du taggade? Yes, ja, men då drar vi dit då. Okej, här är lekparken. Här är lekparken. Vi har inte råd att gå in där, vi leker här. Nej. Okej, men då går vi till riktiga parken då. Yes! Vi går in här. Dammarna först, varsågod. Nu, ändå så här lite läskigt hissmusik för barnställen. Ja. Tänk om våran, bara hissen öppnar sig. Hör du inte musiken? Ja. Hör du inte musiken? Den som hörs nu. Hör du inte den? Nej. Kanske var vi. Okej, nu ska vi in på leklandet. Boka, får jag komma in? Du kan inte gå gratis dit. Okej, Claudio betalar. Va? Claudio betalar. Det är lugnt. Bästa brodern. Och så slipper jag slösa på mina pengar. Exakt, man vill inte slösa på sina cash. Så jag ska spara pengar tills jag kan köpa... Ja, jag måste ha band nu. Okej, Lisa, är du taggad? Vin här. Ska vi testa på allting? Kan du engelska? Okej, men då gör vi det. Ej, vad händer? Ej, vi är inne på Explore. Ej, my man. Okej, tjejer, vad vill ni köra först då? Hoppa studsmatta. Jag vill bara springa iväg och göra bort det. Men vi gör allting då. Men vi börjar där borta. Ifall ni tappar bort det så kommer vi träffa precis här, okej? Precis här. Exakt. Vem lyckas ta sig upp hela vägen där? Jag. Snabbast. Claudia. Lisa. Maja, bra. Snyggt. Kom igen, brorsan, kom igen. Det här är inga problem alltså, vad tror du? Jalla, åk ner då! Oj, massa kärlek det här alltså. Kom igen då, håll i dig Maja! Kom igen! Nej, jag kommer ramla där! Kom igen då! Kom igen, ta min hand! Så! Hejdå! Vi kör nästa grej då! Yes, let's go! Let's go! Jag vågar inte! Wow! Okej, vi drar ifrån. Men jag känner mig som en sån här midget, vad heter de där? Jag känner mig också som en sån här hobbit. Hobbit? Bro, legit med till hobbit alltså. Ni måste försöka springa ifrån mig. Kör, spring. Oh shit. Min mamma. Ey, vad snabba ni är alltså, hörni, vänta, vad gör det här? Vart är det runt? Det är runt här. Jag kanske ska hålla lite så blir det bättre. Vad är det här? Wrecking like a... Oh my god. Där dog hon. Claudio, vad steg där du kör. Walla, det här var tjockt jobbigt. De här kidsen är snabba alltså. Spring, brorsan. Mannen, vi ska åka ner på den här också. Abo. Oj, den är jättebra. Hörru, vi kan inte åka tillsammans. Nej, Elisa måste åka ensam. Ensam. Okej. Okay. Jag klarar. Kör. Akta händerna. Oh my god. Brorsan. Håll i min hand. Jag har ont. Kör. Bror. Ett, två, tre. Det här
Oh my god, det hade varit en fritt fall alltså, for real! Den här läskig. Okej, men om jag är med dig. Ska vi göra det tillsammans? Du är jättesmäskig. Du vet hur mycket jag får springa efter er. Ni är jättesnabba. Alltså jag kommer inte emellan den här. Kom! Oh my god, det är massa strumpor här. Fett jobbigt. Den här. Oh! Okej, den är lite läskig. Men det kommer gå bra, jag lovar. Jag har kört hundratals såna här. Alltså frågan är ifall jag får plats där. Okej. Vi kör. Nu kör vi. Det här var riktigt. Det var inte alls läskigt, det var det läskigt. Nej, kom vi kör en gång. High fives all around. Alla får en high five. Så. Så. Snyggt. Vad duktig du är. Okej, jag är helt dagis med mig här. Kolla. Bro, de springer iväg från mig, så jag måste efter dem. Okej, stanna nu. Jag kan inte åka på den här, för jag är för stor. Så jag springer ner. Oh my god. Oh my god. Ja. Nej, nej, kör inte på mig. Hörru, vad gör du? Massa, jag vill åka min egen bil. Jag pratar till mitt jobb. Poliskontroll. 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 Ja, fortkörning. Krock. Come and catch me! Hallå, vad gör du? Du är livsfarlig! Polisen här! Stopp! Stopp för lagen! Stopp för lagens namn! Nu måste du stanna, polis här! Ingen respekt för staten från de här tjejerna. Okej, okay, så vi har precis åkt de här bilarna. Så tjejer, ni kör väldigt vårdlöst. Ni körde in oss. Men ni stannade inte för polisen. Men just nu så kommer vi gå in på dinosaurielandet. Kolla in på de här. Är ni rädda för dinosaurierna? Nej! Jag är inte rädd! Okej, okay. Ja, men då springer vi in där. Så tydligen det är en massa dinosaurier som har varit på riktigt. Nu är inte de riktiga, men de har varit på riktigt. Kolla! En sten! Otroligt! Fascinerande! Har du sett en sån här sten? Helt otroligt! En wow! Sen huvudet alltså. Är det på riktigt? Kranium. Från 185 miljoner år, Tyskland. Men här, kolla, det här är så glittrigt trä. Kolla, den glittrar. Ah, bo, den här vill jag ha. Försten, det här är förstenat. Förstenat vad? Oh, förstenat trä, wow. Som blev typ till fiskar. Kolla vad stora insekter det varit förr i tiden. Tänk om det hade varit så här stora insekter nu. Som bara kröp runt överallt. Ja, eller hur? Man är glad att man inte lever på den tiden. Så man kanske skulle kunna bli vän med dem. Och bara, oh det är bra. Så bara, biter den. Man bara, hörru, vad gör du? Vad är det här? Haj tänder. Är det haj tänder? 70 miljoner år från Marco. Tänk om en så här stor haj skulle komma och bita dig. Hörru brorsan, du har något i ögat alltså. Där, det är lugnt. Du behöver inte tacka mig, det är lugnt brors. I gotcha. What's up my man, T-Rex, är det bra eller? Inte byta på mig man. Jag vet, jag smakar bra man, sorry bro. Har Claudio försvunnit? Var såg ni han sist? Han kanske blev uppäten. Av vem? Av dinosaurier. Claudio! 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 Åh nej! Abo, Claudio! Du blev uppäten brorsan. Nej men jag försökte komma upp, det gick inte så bra. Vad vet de med dinosaurierna? De vet ingenting. Claudio! Ja? Vart är dina systrar? Bror, de är galna alltså. Lisa, Maja, var är ni? De var ju här precis nu alltså. De var ju här. Nej. Åh oh, shit, nej. Lugn. Aj. Nej. Fan, var på min sida. Jag är på din sida. Okej. Kom in i hästen.
Jag vill byta ner bollen. Att vara barnvakt är inte det enklaste, jag menar krigsskadorna är... Nej! Nej! Då, vad är det här? Kolla! Yo! Bästa! Jo, alltså har ni sett magi eller? Hatte är mig! Oh! Ah, not shot, baby! Alltså, de här kidsen är helt galna så de skjuter massa bollar på mig. Vad är det här? Jag trodde det var chill på barnvakt, men... Mannen, det är livsfarligt. Ibland. Hej. Alltså, säg! Du... Nu har vi hamnat på sådär gravity studsmatta halvsidan. Det är bara en massa sådär sköna grejer. Man kan bara, ey, kolla på Claudio där, my man. Vi får egentligen inte vara här, men vi har snackat med personalen så de bara, ey, ni får vara här, vi gillar din kanal. Jag bara, high five. Så häng med. Hej, det här är Maja och Matta. Vlad är lite upptagen med min lilla syster. Alltså, oh my gosh. Det är stängt, men vi gör en video som vi fick. Det är tur, därför Vlad är här. Yeah! Det är superstort här. Jättedjup. De här grejerna. Jag kan knappt komma upp. Jag ska gå och hoppa nu. Gå upp från trapporna. Ska vi se om jag klarar det en gång. Fett på läskigt. Titta på hur långt ner det är. Hörru, kom hit. Nej, shit. Han är galen. Alltså jag vågar inte. Nej, jag är Claudio. Claudio. Ja, ja. Han är galen. Okej, ett, två, tre. Hoppa, ett, två, tre. Fett vad, oh my gosh. Vänta. Oh, du klarar det ju. Det är inte alls läskigt. Här Lisa, bam! Kasta tillbaka den. Okay. Det är jättefint, kom nu. Okej, okay, men då kör vi, let's go. Kom. Här. Vänta. En elefant som har frysit. Åh oh, nej. Tusen år. Knas alltså, förstår ni, Sverige som om man fryser till döds. Nej, är det... Jag måste pissa på mig. Ah, så det här är vägen till toaletten. Är du fast eller? Knas, okej, okay, Claudio är fast. Vi lämnar, kom. Hej då Claudio. Vi kör pulka. Åh nej. Hallå Claudio. Mästar. Nej. Går inte. Förstår ni, alltså, vi måste ha lite varmare grader här i Sverige. Ser du på isbjörnar? Det är synd om dem. Okej. Okej, först. Vänta. Yeah! Det var fett coolt. Oh, det här ser fett nice ut. Kom igen då. Vänta. Lisa, vänta, du måste bära mig också. Okej, okay, kör. Kör då, kom igen. Kom igen då, Lisa. Men Lisa, kom igen. Jag kan inte. Okej, okay, men ska jag bära dig då? Håll i dig. Okej. Okej. Åh, herre, jag dog. Nu är det bra fart. Okej. Jag kommer dö. Mamma. Choy. Hör du min fot alltså. Okej, den här ska vi inte köra igen. Hej. Är det good times eller? Ja! Där var det. Boom, vi är klara här på Leklandet. Ja, det där var fett nice alltså. Fett kul verkligen. Vad ska vi göra nu? Ska vi åka hem och äta pizza eller? Ja, vi ska beställa pizza. Vem ska beställa pizza? Claudio. My man alltså. Nu drar vi hem till bilen. Yeah! All right, då är vi klara på Leklandet. Tjej, var det bra överraskning eller? Ja! Okej, ni verkar vara lite trötta. Ja, jag är inte trött. Det är helt okej. Vi lekte jättemycket. Vilken gillade ni mest?
man inte gjorde. När vi åkte bilarna. När vi åkte bilarna? Bilarna var ju roligt. De var jätteroliga. Så tack så jättemycket för att ni kollade på det här. Glöm inte att prenumerera. Just det, glöm inte att prenumerera. Lämna like. Exakt, lämna like ifall ni vill se fler såna videos. Så får ni så jävla bra tills vi ses vidare. Ha det bästa allihopa, hejdå!